Hej! Mitt namn är Henrik Jönsson. Vad händer när ett politiskt projekt plötsligt går 66 miljoner kronor över budget? Och vad kan man göra åt det? I universitetsstaden Lund har spårvagnarna spårat ur och jag tar avstamp i detta för en diskussion om aktivism, politik och andra människors pengar. Häng med! I framtidsstaden Lund har lokalpolitikerna med Miljöpartiet i spetsen drivit igenom ett förslag om att stan ska förses med spårvagnar. Ett transportmedel från 1900-talets början. Som konsekvens har man grävt upp hela innerstan för att lägga räls i detta projekt som totalt beräknas kosta skattebetalarna 1,5 miljard kronor. Syftet är att tillhandahålla ett mer miljövänligt alternativ än buss. Legitimiteten i detta kan man synnerligen dryfta. Miljönyttan med spårvagnar är omtvistad. Det är en lösning med svårigheter att reagera på kapacitetsförändringar. I Lund, som är en universitetsstad med hastigt ökande trafik i samband med terminstarterna, kan man lätt sätta in fler eller färre bussar för att möta behovet. Antalet spårvagnar kommer att vara konstant och de kommer att gå oavsett om de är tomma eller resenärer ombord. Slår man ut energikostnaden per person i ljuset av detta är det hela en tveksam affär. De av er som är välbekanta med Lunds studentliv kan tveklöst även föreställa sig hur den överrepresenterade kombinationen skraltig cykel och bag-in-box-fylla kommer att samspela med stora mängder rälsrännor i marken. Möjligen föreligger ett marknadspositioneringsläge för airbag-hjälmen Hövding här. Jag bjuder på den, Hövding. Lägg till detta att digitalisering och autonoma fordon påtagligt står för dörren. Det är en rimlig spaning att anta att trafiksituationen dramatiskt kommer att förändras under de kommande 15 åren. Säg vad man vill om spårvagnsanhängarna. Jag har hört att du har åkt spårvagn i nästan över 50 länder. Ja, det stämmer bra det. Men oaktat hur stor passion man har för rälsburen transport måste de ansvariga hålla sig till både lag och budget. Vilket i nuläget kan ifrågasättas. Man fattade ett beslut om att upphandla 7 stycken spårvagnar från ett spanskt bolag med det formidabla namnet Construcciones y Auxiliar de Ferrocarrilas. Jag älskar det. Vad man däremot glömde var att valutasäkra affären. Vilket i ljuset av den fallande svenska kronan har gjort vagnarna mycket dyrare. Totalt sett har projektet blivit 66 miljoner kronor dyrare. Det är inte direkt kaffepengar, även om det förstås bara är en tredjedel av vad Arbetsförmedlingen lägger på att misslyckas med en webbdesign. Men nu blir det mer intressant. När fördyringarna stod klara bad man regionstyrelsen om mer pengar, fast beslutet om projektets budget fattas på fullmäktige nivå. Jag vet, nu blir det lite mossigt byråkratispråk här, men snälla, häng på! Regionstyrelsen kan jämföras med ett bolags styrelse. Och regionfullmäktige kan jämföras med ett bolags ägare. Ägaren ger styrelsen ett mandat att förvalta en budget. Och styrelsen ska se till att denna budget används på det sätt som bäst tjänar ägarens önskemål. Däremot kan inte en mellanchef komma till sin styrelse och begära mer pengar än vad ägaren har tilldelat bolaget. Då måste ägaren kontaktas om ärendet inte ska betraktas som trolöshet mot huvudman. Men detta är precis vad spårvagnsprojektet har gjort. Man bad sin styrelse om mer pengar och regionstyrelsen gav dem mer pengar. I mina ögon känner detta som illustration över ett centralt politiskt problem. Respekten för skattemedel är låg. Man ber alltid om mer pengar. Om ett företag agerade på samma sätt och ständigt sprängde sin budget skulle förr eller senare skulderna knäcka hela verksamheten. Det är ingen hållbar långsiktig strategi för en riktig verksamhet att begära mer pengar. Man måste rätta mun efter mage och får helt enkelt dra ner på sin ambitionsnivå för att hålla sin budget. I mitt fall hade jag kanske fått nöja mig med 5 flaskor champagne istället för 7 flaskor champagne till exempel. Men detta föresvävar inte politiker att man skulle kunna skaffa 5 spårvagnar istället för 7 spårvagnar. Istället begär man mer pengar. Dessutom av en instans som rimligen inte har befogenhet att dela ut dem.
Och detta gör man för att man vill undvika det motstånd som finns mot hela projektet på regionfullmäktigenivå, där Moderaterna, Centern och Sverigedemokraterna utgör motståndare. I en demokrati kan vi påverka hur beslut fattas, vilket ibland kallas för aktivism. Det finns dåliga sätt att ägna sig åt aktivism. They love us! Och det finns mer slagkraftiga metoder. Som medborgare kan jag be förvaltningsrätten pröva lagligheten i olika regionala beslut. Allt som behövs är ett lite korrekt språkbruk och ett pappersdokument. Sagt och gjort. Idag lämnar vi skrivbordet för lite rättrådig aktivism. Hej god vänner! Idag så är jag ute på stan. Jag är på väg förbi ett soldränkt Malmö Stortorg. På väg ner till förvaltningsrätten som ligger borta på Kalendergatan 6. Jag har med mig en begäran om prövning som jag har skrivit ihop och ämnar lämna in till dem. Så jag tänkte att ni skulle följa med på det här eftersom jag oftast bara sitter vid ett skrivbord. Det här är alltså politik på riktigt. Hej hej! Hej hej. Jag har en begäran om prövning som jag skulle vilja lämna över till dig. Ja. Det går utmärkt. Det går alldeles Du utmärkt. tar hand om den. Då tar jag hand om den. Så fungerar demokratin. Ja, det gör det. Tack ska du ha. Tack. Så där går det alltså till. Aktivism helt utan gap och skrik. Jag har lagt upp texten i mitt dokument nere i kommentarerna för er som vill läsa det, men för att sammanfatta så yrkar jag helt enkelt på att regionstyrelsens beslut ska upphävas. Det blir intressant att se hur de reagerar och ni kommer kunna följa ärendet här som en liten mini-story i mina videos. Håller du med om att slöseri med skattemedel bör beivras? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal och skriv gärna vad du själv tycker i frågan. Jag uppskattar all respektfull feedback. Gillar du mina filmer får du gärna stötta mitt folkbildningsprojekt via Patreon. Det finns en länk för det här nere på någonstans. Jag heter Henrik Jönsson. Tack för mig och tack för att ni har tittat.